Hej hallå! Idag ska vi rekapitulera lite grann vad vi vet om funktioner och själva funktionsbegreppet. Och Så ska vi försöka rita en liten karta över de funktioner som vi har stött på hittills och eh, titta lite på hur de hänger ihop med varandra. Men vi börjar som sagt med funktionsbegreppet och vad det nu står för igen. Och Vi har ju sagt tidigare att en funktion det definierar vi matematiskt som en regel. och Den här regeln den kan ge oss värdet på en beroende variabel. Och De här värdena som den, som den beroende variabeln kan få de kallar vi för utvärden. Oj. Och De här värdena de får vi då från värdet på en eller ibland flera eh, oberoende variabler. De värdena kallar vi för invärden. Så det här är en, en verbal matematisk definition av begreppet funktion. Och Vi har ju några begrepp inblandade här. Till att börja med har vi naturligtvis själva funktionsbegreppet. Då. Men sen har vi några andra sådana här namn. Vi vi pratar till exempel om beroende variabler. och Vi pratar om oberoende variabler. och Vi pratar om utvärden. och Vi pratar om invärden. Och det där kan man ju fråga sig, hur hänger de där ihop egentligen? Kan man, kan man få någon liten bild över det? Och Det har vi gjort tidigare också, vi ritar då ofta funktionen som en liten låda här i mitten. Så här har vi funktionen. Och Den funktionen den kan vi ju ge ett namn. Ofta kallar vi funktionen för f, men den kan ju få egentligen vilket namn som helst. Så här har vi liksom huvudpersonen i den här definitionen. Och så står det här då, en funktion är en regel som ger oss värdet på en beroende variabel. Så från den här funktionen så kommer det ut saker. Och Det som kommer ut det brukar vi stoppa in då i det som vi kallar just för den beroende variabeln. Och det som kommer ut kallar vi samtidigt då för utvärden. Så det kommer ut ett utvärde ur funktionen och det utvärdet placerar vi i den beroende variabeln. Och varifrån kommer de här utvärdena? då? Jo, de kommer ju från att vi stoppar in, i andra änden på funktionen, eh, invärden. Och invärden det är värdet då på det vi kallar oberoende variabler. Vi håller mest på med eh, funktioner som, som har en oberoende variabel. Men det finns exempel på eh, funktioner som, som, som beror av flera olika variabler samtidigt. Det är lite mer komplicerat så det kommer man inte att ägna sig speciellt mycket åt i eh, gymnasiematten. Då. Men de oberoende variablerna det är de som innehåller våra invärden. Och invärdena när vi stoppar in dem i funktionen ger oss utvärdena som vi sedan stoppar in i den beroende variabeln. Och Lite mer kortfattat och koncist kan vi då på algebraiskt vis skriva att y då är samma sak som f av x. Om vi har det här beroendet mellan y och x. Så att den oberoende variabeln, den som vi kan välja fritt, den beror inte av någonting annat egentligen. Får då hanteras av funktionen f och den spottar ut sig värden på den beroende variabeln y. Och Sätter vi in ett specifikt värde på x, sätter vi in till exempel värdet minus 3 då säger vi att då låter vi funktionen f här eh, hantera just det här invärdet, då, minus 3. Och så räknar den ut att till talet minus 3 hör talet, ja det kan vara vad som helst egentligen, men till exempel talet 12. Då, Och då säger vi att talet 12 är vårt utvärde. Och det man kan lägga till här det är ju att en funktion får bara vara definierad så att varje gång vi stoppar in ett visst invärde så ska vi få ut samma utvärde varje gång. Så Det kan inte vara så att jag ena gången stoppar in minus 3 och får ut talet 12 och nästa gång jag stoppar in talet minus 3 får jag ut ett annat tal, talet minus 76. Då är det inte en funktion vi har att göra med. Det finns i och för sig någonting som vi kallar för flervärda funktioner men det är en historia för en annan Eh, mattekurs än någon som finns på, grund på gymnasiets eh, nivå. Då. Eh, så, så här kan man väl sammanfatta då egentligen vad vi menar med funktioner. Och När vi ska bestämma oss för en specifik funktion då, då säger vi att vi definierar en funktion. Och det är alltså inte funktionsbegreppet vi definierar utan vi definierar hur en specifik funktion ska bete sig och hur den ska hitta sina Eh, utvärden beroende på vad vi stoppar i för invärden. Då så säger vi att en funktion eller funktioner. Eh, de kan definieras på lite olika sätt. Då. Eh, och Egentligen så kan man definiera en funktion eh, helt enkelt numeriskt kallar vi det. Genom att skriva upp alla invärden som är tänkbara i en kolumn och alla utvärden som hör ihop med de invärdena i en annan kolumn. Och Då är det så naturligtvis det det inte finnas samma invärde på fler än en rad. Därför att ett invärde får bara generera ett specifikt utvärde. Men vi kan också definiera funktioner grafiskt. Om vi ritar en horisontell axel där vi avsätter de oberoende variablernas värden och en vertikal axel där vi avsätter de beroende variablernas värden. Då kan grafen, då, kurvan som bildas, definiera funktionen. Och då vet vi också att en funktion får till exempel inte ha en graf som kommer tillbaka. Och, och, vi har det här vertikala linjetestet som säger att om jag ritar en vertikal linje så får den linjen inte skära grafen i mer än en punkt. För det handlar också då om att i så fall så har vi för ett visst invärde fler än ett utvärde. Och Då är det inte en funktion vi har ritat. Eh, mer då, Vi kan definiera funktioner verbalt, bara med ord. Det är inte så vanligt, men det går. Utan Det vi allra oftast eh, håller på med eh, på gymnasiet då i alla fall, det är att vi definierar funktionerna algebraiskt. Och Det här ska vi bena ut lite tydligare också. Då. När, vi, när vi definierar en funktion algebraiskt, ja då menar vi att vi definierar den med hjälp av ett funktionsuttryck. Och Det kan vi göra på två sätt egentligen. Vi skriver upp då antingen, om vi gör det här algebraiskt, med själva funktionsnamnet. Och då skriver vi till exempel funktionen f då, som beror av x skriver vi på det här sättet. Funktionsnamnet är f och x är vår eh, oberoende variabel. Och Så definierar vi det genom att skriva upp det vi kallar ett funktionsuttryck. 3 x till exempel plus 4x minus 3. Det där som sagt det är ett algebraiskt uttryck. Och Det är det vi kallar för funktionsuttrycket. Vi skriver upp det också. Vi definierar det algebraiskt med funktionsnamnet och ett funktionsuttryck. Och Det här funktionsuttrycket det måste ju då bero av, eller förlåt, innehålla den oberoende variabeln. Så den oberoende variabeln finns med i funktionsuttrycket. Här har vi x i en kvadrat och vi har x i en första gradsterm också. Det betyder ju då att utvärdena här som vi får de kommer att bero av vad vi stoppar in för invärden i den oberoende variabeln i det här funktionsuttrycket. Vi måste inte skriva på det här sättet utan vi kan definiera funktionen också med bara den beroende variabeln. Eh, och då skriver vi att funktionen definierar vi som den, obero eller den beroende variabeln y men givet då ett funktionsuttryck. Eh, så vi får värdena på den, obero på den beroende variabeln genom att i funktionsuttrycket sätta in värden på den oberoende variabeln. Så det här är två olika skrivsätt då för att definiera en funktion algebraiskt. Antingen med hjälp av funktionsnamnet och vi talar om inom parentes vilken den oberoende variabeln är. Eller med hjälp av namnet på den beroende variabeln. Men vi behöver ett funktionsuttryck då för att ha definierat funktionen algebraiskt. Och eh, Om vi då vill räkna ut ett funktionsvärde eller ett utvärde eh, ett funktionsvärde, det är ju alltså samma sak då, som ett utvärde. Det beräknas genom att sätta in invärdet. Invärdet, det var lätt det va? Och Vad sätter vi in det i? Jo, vi sätter in det i funktionsuttrycket. Och Vi sätter in det istället för den oberoende variabeln. Så i det här exemplet då, om jag vill räkna ut vad är till exempel f av minus 3? Jag sätter in i min funktion invärdet minus 3 Och Jag tecknar då mitt funktionsuttryck 3 x kvadrat, men istället för x, då, den oberoende variabeln, så sätter jag in invärdet. Jag tar minus tre istället för x och kvadrerar det. Och Sen lägger jag till 4 och så ska det stå x efter den, men istället för x så skriver jag då minus 3 igen. Och så minus 3 där på slutet från funktionsuttrycket. Så jag sätter som sagt in uppsann, invärdet. Minus 3 istället för den oberoende variabeln. Och Sen räknar jag bara på. Nu har jag ett aritmetiskt uttryck som jag kan beräkna värdet på. Minus 3 kvadrat är 9. 3 gånger 9 är 27. 4 gånger minus 3 det är minus 12 och så drar vi bort ytterligare en 3, ja, Då har jag fått 27 minus 12 är 15 minus 3 är eh, 12. Så det stämde va? med exemplet där uppe. att Vi får då utvärdet 12 för invärdet minus 3. Och det här skulle vi också kunna skriva då om vi hade definierat funktionen utan funktionsnamn med bara Eh, namnet på den beroende variabeln, Då hade vi kunnat skriva y av minus 3 istället. Så Jag använder istället då variabelnamnet på den eh, beroende variabeln, Men jag sätter fortfarande in invärdet och ja, jag får ju samma eh, aritmetiska uttryck då, så att jag räknar ut att den här, eh, det här värdet blir 12 även nu. Då. Så. så! Det här är grundläggande begrepp och relationer i, när det gäller begreppet funktion. Och Den här bilden av funktionen den är bra att ha någonstans i bakhuvudet så vi förstår ungefär hur funktioner fungerar.